Hej, välkommen till Gilla Villa. Idag har jag hittat Lillängsdalsvägen 101 på Ingarö i Lillängsdal i Värmdö kommun. Igen och igen och igen och återigen så hittar jag massa saker i Nacka och Värmdö. Och det råkar väl vara för att jag gillar skärgården väldigt mycket. Och jag tycker att det här var jättefint. Och det här var ju lite mer prisvärt än kanske det som jag har presenterat ibland. Och den här kostar då 6 miljoner 150 000. Det är ändå jättemycket pengar, men ja, lite billigare än vissa andra objekt. Och det är en villa på 3 rum, 80 kvadrat, inte så stort, men det finns, alltså det verkar ju vara en trend nu. Jag såg i Expressen att det var en trebarnsfamilj. Alltså 5 personer som bodde i en tvåa om 43 kvadrat. Och de trivdes jättebra. De hade testat bo större och de gillade inte det. Så de har liksom gjort garderoben till ett rum för den yngsta. Och det öppnar upp mot sovrummet där de andra 2 barnen har en våningssäng. Och sen bor föräldrarna liksom bakom ett draperi i vardagsrummet ungefär. Och liksom, ja, men de tycker att det är det är jättemysigt. Och man fick se bilder och det var faktiskt väldigt fint. Så att det är nog en trend att man vill bo lite mindre kanske. För att det ska bli billigare. För att man kanske ska ha lite feng shui. För att man ska spara pengar då kanske. På elektricitet och sådana saker också kanske. Så det här huset då är byggt 2017. Och har en driftskostnad på 25 000 per år, vilket är ju väldigt, väldigt bra. Tomten är 1700 kvadrat. Det är ju också väldigt, väldigt stort, ska jag säga. Så då kan vi kika här på bilderna. Och det här är ju superfint. Jag ser bara direkt. Vi hyrde faktiskt ett litet hus som hade en fasad som såg ut så här ungefär. I somras. Och det är bara jättefräscht. Och super, super, super mysigt. Och snyggt inuti. Ja. Och terrass och altan. Om man säger. Vi hade också en sån här. På det hus vi hyrde. Och jag gillade verkligen det. Det var supermysigt. Och om ni kikar inuti. Det här rummet är ju helt fantastiskt. Och jag känner lite så här också. Vem skulle inte vilja bo här? Det är så fint. Det kanske är för litet för en del familjer. Och det förstår man ju. Och det kanske inte är rätt ställe där någon vill bo, till exempel på Ingarö. Men det är ju superfräscht inuti. Vem skulle inte gilla det här fina, både fasaden och altanen och insidan. Och här är då på framsidan. Jag tycker det är ganska charmigt och det är lite så här, det ser inbjudande ut, lite lantligt. Men ändå, ja. Man får liksom det här stora när man kommer in. Så man ser hur vackert det är. Det ser ju lite litet ut kan man säga på framsidan. Men ändå mysigt. Då kommer man in och ser det så jättevackert fint. Vilken fin trädgård. Jättefint. Just det, här kan man ta båten. Färjan. In till stan tror jag. Så här ser det ut då, tomten och huset. Superfint, lite berg, lite skog. Ja. Jättefint. Här skulle man ju kunna sätta, fast då skulle man ju kanske missa då med där gräset är, skulle man ju kunna liksom fixa en pool som kom från berget så att det blir en så här lite sluttande på något sätt. Cool. Men som sagt, då skulle man ju inte ha någon gräs kvar. Men det kanske är okej. Supermysigt. Vilken altan. Vilket rum. Och den här eldstaden som är här. Och, ja, men vilket underbart rum. Och vad fint de har hängt de här gardinerna. Ja, super, superfint. Snyggt här inne faktiskt. Supermysigt.
Och här har man då eldstaden och här köket och jag älskar den här öppna planlösningen. Då kan hela familjen vara tillsammans, vad man gör. Titta på tv, ja, sitter vid bordet och läser eller vad det nu är. Superfint. Och köket, ja, jättefint det också. Supersnyggt. Bara jättefint, jättefint kyl och frys. Det är väl is som kommer ut där. Bästa. Ja, supersnyggt. Superfint. De här fönstren är helt otroliga. Och sen... ja, lite sovrum. Och vad har vi mer? Badrum. Jättefräscht och snyggt och modernt. Jättefint och stort. Supersuperfint. Allt är perfekt här. Gillar det här supermycket. Här skulle jag kunna tänka mig att bo faktiskt. Jättefint. Den här baren, eller vad det nu är för något, var ju jättecharmig med de här skyltarna och ja, supercharmigt. Oj, vad fint gästrum. Verkligen charmigt. En liten altan också på det. Här kan man odla också. Så fint. Det ser faktiskt jättemysigt ut. Charmigt. Helt underbart. Så här är nere vid vattnet då. Där man förmodligen kan få en båtplats. Nu såg jag inte om det ingick eller om man behöver, ska vi se, egen strand och båtbryggor och fotbollsplan i liksom själva, ja, det finns bastu och de ordnar med midsommarfirande och så, men superfint. Här kan man bada, simma, vad vackert, så fint. Och det är bara några minuter från ditt hus. Om du bor där. Det här ser ut. Två sovrum, hall, dusch, kök. Det är inte jättestort, men det är verkligen, verkligen fint. Ja, så det var det. Ha det så fint. Hej då!